kör vi igång. Andra halvlek av finalen i Örebro Cupen 2016. Vi har 6-0 med oss från första mot NJS. Lea vill ha! Ta fram den Lea, du har ytan! Johanna vill ha! Stopp! Öppnar vi upp. Greta spelbar! Ta lång! Ja. Vänta lite, vänta lite! Ja. Nu! Lägg ner! Måste överraska med den. Bra, Johanna, snacka till dig den här nu. Snacka till dig. Ja, Greta fest. Akta ryggen där. Kom på väggen, Lars. Bra. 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 Jättebra. Skjuter nästan. Bra, Johanna, snacka till dig. Bra, ta fram och skjuta. Ej. Men det ser. Det var det var hela. Älä turha juoksemaan, älä mene. Älä turha juoksemaan. Bra. Ta fram den in i mitten nu. Försök få vinklarna. Bra, Greta på. Greta spelbar nu. Bra, ta fram Greta, du är ensam. Hela vägen fram till mig. Ta en, visa det tydligt. Bra, visa det tydligt, Michelle. Tuva! Bra! Ja! Tuva, Aino! Här är Johanna! Bra, ta fram den, du är ensam. Amen! Nu då, strut. Det är fint.
med dig, Bertil Eto. Maja. Greta fram Maja, här. Greta visar i tid. Greta fin. Ta fram den nu, hon är trött. Ta fram den. Bra. Bra, den har vi. Hjälp henne, Lea! Släpp bollen, Tuva! Johanna, visa dig! Ja, rauha, Maija! Snyggt. Då stod du i vägen, Rasmus. Hej, mitt att en spalla kräftade bra. Bra, bra, spel bara Greta. Greta missar det, göm dig inte. Bra, gå emellan Kajsa. Spelbar. Bra, fart nu. Vänta fint. Så skjut. Bra, gör det nu! Vändla fint! Tuva, kom! Fortsätt!
knasigt. Bra. Bra, gå emellan. Kajsa, gå emellan. Där, bra. Tro på bollen, Vendela! Det är jättebra, Kajsa. Jättebra. Innan studs, Kajsa! Bra, Kajsa! Vänder vi. Ta fram. Bra. Bra, gör den här, gör den här. Den spelas på plan. Det var en upp! Det vill ha frispark. Alisa, bra. Gå själv. En glass pepper. Alisa. Vendela, är det du? Ja, Vendela. Hej! Du ska ta upp den här idag! Kom igen! Kom igen! Så han knäde in i den två andra. Fortsätt! En faller! In i mål, Lars! Bra, lägg ner och kör! Bra, ta fram! Fart! Hela vägen! Skjuter vi! Där upp! Bra! Bra, Greta finns! Ta fram! Vända finns! Bra! Det är också... Kajsa, kom! Kör nu, på! Lite mer fart vill jag ha där. Lite mer bestämdhet. Och även i skottet också. Var inte tveksam, du har någon rygg. Du måste ta mer fart så du får den här omkring framöver. Bra! Bra! Man bara slår ut sidan. Det känns krångligt i det. Oj, nu bara locka ner dem i banan lite. Upps. Bra, gå vända! Rörelse, tjejer! Lappa! In i mitten, Greta! Bra, här är Michelle! Bra, ta fram med fart nu. Fart, hela vägen! Det är en genial pass. Jag kan duffa dig i skottet. Bra, har vi!
Bra, fortsätt, fortsätt! Fyll på, fyll på, fyll på! Fyll på bort sig, vända fint! Go. Johanna, orkar vi? Orka! Jag tyna! Det var Aino! Aino! Eno! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Hoppa hanen nu, Lolo! Hei! Sama puolella laituri ottaa aina lyhyen, hei! Hei, reena nytte! Aina tulee lyhyt! Tempiä vaan, hei! Mut ikka vasin nyt, sieltä! Havi! Tää on muodakten! Tack så där från vem lär låt rulla. Innan stöd. Bra. Vilka Khalili. Ja, Mary. Bra, gå Kajsa. Hoppa. Bra, kom här, höger back. Bra, nu finns. Bra, ta fram, ta fram. Bra, Aino. Bra, Aino. Hela var, hela var, höger. Kolla mig. Bra. Bra, Lea, kom på bort det så att du... Bra, ta fram den. Kom, fart. Ali! Noga! Bra för målskillnaden. Hej, vi roterar upp. Jag hade rätt bra mockare innan. Förvisso. Sista 20 sekunderna. Sista skälvande 20 sekunderna. Kan nästan känna bucklans tyngd i mina händer. Ja, jättebra tjej. Kom igen nu! Det är synd. Det är bra kämpat tjejer.